Espen! Hallå! Du är klar? Ja, följer mig klar. Skadefri och fin? Ja, jag kan inte skruta på mig någon skada eller. Så som många andra på det. Alla har ont ett ställe. Alla har ont på nätet, vet du. Ja. Nej, faktiskt bank I bordet känner inte mig och har inte ont på oss. Det ja, så ska jag säga då ont på oss. Det är sån små beteenden som kommer in I och ner, men det så är det bara. Ja. Inte nå knä som är slit med belang och ja, menisken var ju revi I fjol när jag konkurrerade I fjol. Stämmer det? Så då spiste jag ju lite smärtstillande bara för att få undergjort MM men opererade ju det I ja var det december I fjol jag opererade på Rosenborgsklinikken I Trondheim. Och går liksom fram och tillbaka men jag kände för det egentligen I mars april I år att då plötsligt började knäna bli jättebra och då kunde jag börja köra treppa på 300 I böj. Ja, jag har sett någon videor på Facebook där du kör med 300 och det ser lätt ut. Så böjen börjar eller benen börjar komma ja, inte sant. Så nej, jag är fortsatt försiktig med benen och jag kör inte så jag kunde ha kört mycket tyngre hvis jag ville. Men jag håller lite igen för att jag vill inte att knäna ska fucka upp igen för jag har inte något Det dumme med knäet mitt nå att menisken är en ting men jag måste fjärna all brusk I det knäet så det ben mot ben och allt möjligt I det knäet. Ja, så pass ja. Ja, brusken var smuldrad upp sen. Å herregud. Han tog bara stöd så gott. Så blir det när man kör för mycket tunga böj, vet du. Ja, det blir det. Så ja, jag kör böj och är stark I böj innan men jag tar det lite mer piano det blir inte sån 400 kilos böj med utstyr upplägget där det blir inte det enda som ska göra det så må göra det är så kämt VM igen och det ska vara böj där då kämpa att köra tunga böj för då är det må det men ellers så blir det hålla sig runt 300 ja så och ellers begynner ting att føle seg bra formen är bra inför NSM ja har kört stenhårt nu I en 8 ukers tid Så med mye masse rippa og tung trening og biten der, og så var jeg nå en uke I syden og tok det helt piano. Kom tilbake nå på, ja var det onsdag eller torsdag I uka her, hva for noe? Så kommer jeg, tok jeg økt I går, og så kommer jeg og tar økt I dag, og så nå jeg bare toppe formen mot enda. Ja, for dette blir som en vanlig økt, liksom. Ja, litt trening. Det blir det. Det alle sammen sier jo jeg skal vinne og alt det der, selvfølgelig, og jeg håper jo å vinne, men det konkurranse om 4 uker som viktigst. Ja, selvfølgelig. Jeg kan heller bli nummer 2 her, eller bli nummer 2 om 4 uker. Og du skal ta tilbake titlen I år, skal du ikke det? Jeg skal det. Ja. Det bare sånn det. Nei, altså, I fjor så trente jeg 7 uker. Sånn, og jeg har trent hele tiden, men ordentlig I 7 uker. Ja. Og så var jeg liksom så close for å vinne hele skiten. Da ser jeg at da gjelder jeg noe. Derfor har jeg trent jevnt og bra hele året. Fortsatt var litt dårlig med knæet første tida, men trent jevnt hele tiden, holdt 7 og kjenner nå at det begynner å bli... Det begynner å bli 2011-form der jeg var en NM sist og... Ja, Og plutselig nesten I finalen I veien sikkerste måned, og ser det på treningene at de løftene jeg har gjort nå I gata der I forhold til treningsprogrammene jeg hadde tidligere. Mm. Så jeg håper at jeg kommer enda lenger opp nå de siste 4 ukene, når reppene går ned og energien forhåpentligvis går oppover. Ja, nettopp. Så jeg håper virkelig at jeg vinner. Det som målet. Det går ikke noe mål da, jeg bare gir opp egentlig. Ja, ikke sant. Lykke til. Tusen takk for det.